الو، وهلا وانا جاي قلت فلورين يا تهبان لو جاك تاسو خلينا نروح. يا هايمة ليك وبعلا ملا سيزرون كابوداس فلوت تلقى سامتا يا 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 ده سامتا سكاويرا ولينا لو اي شو تارين تيما ها شو تارين تيما يا ده الو من يا تيلا دير تولو كل شيء Är det fler än där? Flera. Ja, flera så ger den bara det två. Oj, oj, oj. Är det många då, flera? Oj, oj, oj. Då hörs vi så bra, väldigt käckt. Ja, oj. Ja, det är sant, det ska vi göra. Nej. Va? Nej. Ser du det? Nej. Ser du det? Kan du väl helst då? Nej. Kan du helst vill då? Bargan. Är det det du är? Ja, ja, ja. Jamen, har du lite sagt det du är då? Ja, ja, ja. Det är flott, det är som det ska vara. Ja. Ha? Nej. Så är det det? Har du lite sagt då? Nej. Och laget gick det då? Ha? Nej. Hvorfor det da? Hvor lang er tissen din nå? Hæ? Hvor lang er tissen din? Hva sier du for noe? Jeg får ikke at det var... Hvor lang er tissen din nå? Ja, da... Ja, ja, det... Ja, ja, men det er jo sånn det skal være, det. Kan du ikke måle nå, da? Hæ? Kan du ikke måle tissen din nå, da? Om jeg har... Måle tissen din nå, da? Ja, det er ikke å ha... Hvor stor er den da? 90 centimeter. Nei, da det kan det ikke være. Nei, da det er 40 tommer. Nei, det er for svært. Gubba nå, nei, det kan det ikke være. Ja, nei, det er alt for svært. Lika da? Oi, ei, ei. Du også? Er du balla med du da? Nei, det kan ikke jeg si. Ikke nå, men tidligere, litt tidligere, men det kan ikke jeg si. Hva tror du? Nei, du satt runka på dass. Ikke på, jeg sier ikke hva det var. Jeg er en som er så kold og så kjekk. Er du så kjekk en kare? Vet du hva han heter? Hva du heter? Jeg vet du hva han heter, han som er så kold og så kjekk. En Espen. Ja, kult. Bare noe du visste da, jo. Ja, ja, ja. Ja, men gud. Altså, jeg og han, vi har bestemt at vi skal være i lag. Jeg og han. Er det ikke sant? Jo, jeg gleder meg, altså. Men han sa om at jeg ventet til han var ferdig med skuld. Oi, oi, oi. Og da skal vi kjøpe... Nei, vi skal ha forskjellige ting. Da skal vi, og så skal vi i hvert fall på Sirkus og Tivoli. Tivoli og Sirkus, da skal vi også være masse andre plasser også. Kan dere kjøpe på Tivoli, da? Ja, da vi vet om flere plasser, så... Jeg gleder meg altså til han ringer igjen, altså. Men jeg vet ikke, han har jo ikke ringt nå på en stund, så jeg vet ikke hvorfor han ikke ringer. Han er sikkert ikke så kort lenger. Ja, det tror jeg. Han har i hvert fall lov med det han skal være gutten min. I hvert fall en stund, men han må vente litt til skolen er slutt. Han kan være lenge ute. Hvor lenge er det ferie, da? Hva? Hvor lenge er det han i fri, da? Nei... Han sa jo, det er omtrent på den tiden du er ferdig på skolen. Og det er han jo ikke lenge til. Å jo, da det er noe to år til det. Det? Ja, men du skal nå ha fri, vel? Nei da. Ikke det? Nei, det blir ikke fri i år. Nei, det var jo ikke kjekt. Nei, det var... Det var noe, er det kjekt på skolen da? Ja, ja, ja. Nei. Nei, ja, da gir det ikke noe. Da kan det bare være sånn over til det. Men du må nå... Du kan ikke være hele tiden. Nei. Du må nå noe annet også. Ja. Åh. Jeg bare håper det blir noe lenge til å ringe noe igjen. Jo da, det blir lenge til å ringe. Det... Han vil flytte han. Hæ? Han vil flytte. Hva var det for noe, sa du? Han vil flytte. Ja, det... Ja, ja. Han er på høgskole i USA, han. Ja, det.
Ja, men då kan jag satsa på dig istället då. Ja, då blir det jakt. Nej, det. Ha? Jag tror inte jag tiar det. Vad sa du? Jag tror inte jag tiar det. Det är kärast det, vet du. Ja, det kan ju bli mig och dig då. Ja, men jag har ju kärast det. Har du det? Jag är inte kärast det. Oj. Nej, det var inte så sagt. Ja, det är det sagt det. Oj. Like och skar kväll i säng. Det kan inte. Jag följer. Ja, har du sagt att du vill vara kärast med den då, eller? Nähä? Har du sagt att jag ska vara duo? Ja. Men då blir det ju inte mig och dig då. Kan du säga? Då blir det ju inte mig och dig då. Nej, det blir det inte. Nej. Nej, då var nej, då må du ja, men säg till han att han må ringa igen. Han sa, jag längtar så nästan. Kanske, det blir inte något mellan mig och dig alltså. Nej. Ingenting. Nej. Säger du det alltså? Ja, du, alltså du må, nej, du må ombestämma det tror jag. Och så må du ringa upp igen till mig. Och så om du har ombestämt dig eller inte ombestämt dig. Ja, jag kan ringa på ett dag. Ja? Hur gammal du har blivit nu då? Åh nej, det kan jag säga, för då ringer du inte mig. Gubbar nu, det kan jag säga. Du då? Nej, jag nå. Ja? Det trengs du att veta. Nej, det är inte nödvändigt det. Nej. Ja. Jag kan också alltid bli med en gammal man när jag äntar slär upp. Ja, ser du det alltså? Men då menar du ut hur gammal du är. Jag kan, tror du? 60. Åh, gubbar då, nej det var för mycket. En gång till. 40. Ja, nej det var för lite. Det är en plats där emellan. 50. Litt mer än det. 50. Och tippa en gång till. 49. Oh, nu tappade du det omtrent. Jag är för gammal då. Nej, jag tror det är 90 år. Ja? Är du 90 år då? Är det bra? Är du 90 år? Åh nej. Jag är för gammal. Jag har inga, vet du. Ja? Vad sa du? Det hör oss nu som du är 90. Kan man inte du med det? Det hörs ut som du är 90. Ja? Det hörs ut som du är 90 år. Nej, det är så gammal jag nog inte. Hur gammal är jag? Nej då. Du sa det nu nästan i sted. Ja. Och det. Man är, du ringer ju inte mer. Då vet jag, då är ju allt för gammal för dig då. Nej då, jag är lika gamla mannen. Skal du det? Ja. Ja då, ja. Men då gläder jag mig. Då blir du inte länge till du ringer igen då. Nej då. Oj, då gläder jag mig då. Ja. Ska vi vara i lag då? Det är jag inte säker på. Nej, men där kan du ju bestämma dig. Ja. Och hvis du bestämmer oss för en lag, då ska vi då ha det. Ska man tänka på det om någon år? Så länge? Ja. Ja, det är för länge. Ja, men... Nej, det är så länge. Alltså, du må ju bestämma dig. Ja, det blir om någon år. Nej, det är allt för länge till det. Ja, men då får man nästan så, för du kan ändå få till kärleksstöd, du har. Nej, alltså, jag hade ju en, men han har inte ringt nu på en stund. Och då lurar jag på om... Man måste avvänta då han ringer det. Skulle ju ringa på om någon år. Ja, då må du ringa då. Ja. Och så blir det mig då. Men det är grattar du. Ha det.